Precis, jag tror det var 21-7 eller något sånt nere i Karlskrona där i andra sättet. Jag de vann första som också var ganska jämnt. Men jag tror att han hade fått någon vadskada eller någonting sånt. Okay. Om jag minns rätt i den matchen. Mm. Sen efter den har de ju spelat väldigt säkert på mixmatcherna här, så att det kan nog bli. Men det är väl blir väl kanske en duell då mellan Dvi och Emily här, gissar jag. För jag skulle ju tro att Herr Kusuma är lite vassare mixspelare än Jonathan kanske. Men Emily vet vi är väldigt duktig när det gäller dubbel och mixt. Så att det blir spännande att se här. Men jag håller nog Kista för lite favoriter i den här matchen. Men vi får se. Och på andra banan som drar man igång här singel 2, där Linus Konrad möter Sakti Kusuma. Så vi ska försöka hålla ställningen uppdaterad där också. Men det är inbollning även på den banan. Nu kommer alltså Jonathan Nord och Emily Lennartsson in på banan här och ska värma upp även de inför matchen som antas startar om 25-50 minuter. Då börjar lottningen här inför matchen och spelarna skakar hand. Kista vinner lotten och väljer serve, såg det ut som. Det är lite konstigt, men det kanske de valde. Det är vanligt, ja. Att man väljer serve vid lotten. Ja, det såg ut som, jag väl är ganska det såg vanligt, ut som Kistaparet valde serve, om jag tolkade hennes signaler rätt där.
jo, jag tror inte det händer allt för sällan i alla fall. Jag tror det är ganska så vanligt. Eller också var det att det var lättare att visa. Ja, precis. Kan det vara så? Vet du om de indonesiska pratar engelska här med klubben eller om de... Ja, det vet jag att de gör det begränsat så. Ja. Försöker väl båda två lära sig mer och mer. Ja. Det finns ju en hel del spelare som har från Indonesien som har varit i Sverige väldigt länge som kanske kan hjälpa till. Men, jag tror att George Remarkti som kanske har varit här längst, han har väl flyttat tillbaka, men jag har väl Andy Hartono i Uppsala bland annat som är från Indonesien som jag vet. De har varit här väldigt länge och pratar flytande svenska. Jo, men jag tror att det är väldigt basic engelska såklart sådär, men jag tror ändå att det går att kommunicera. Kommunicera i badminton-termer i alla fall. Ja. I Kista finns väl också Robin Zainuddin. Han kan väl lite indonesiska kanske också. Kan hjälpa till. Jo då, och mycket går ju att förklara och visa och sådär också. Så. Och coachar för Kista här är Eto Heino som, förlåt så att säga. Ja, vänder sig Tauno här. Totalt förvirrad här med Tauno Tomning. Och då ser vi då här alltså att förra gången kommer då Eto. Precis. Vann Jonathan Nord och Emily Lennartsson då med 21-17 och 21-8. Men det var ju där då i andra set som Sandy drog på sig någon skada. Ja, jag tror han var skadad till och med alltså, redan innan där. Okej. Okay. Så de siffrorna kanske inte är helt. Nej, det borde inte. 21-7 borde, så ojämnt borde det inte vara. Men... Ska får vi reda på här snart. Det är nog Kista paret har revansch för. Serven över. 1. Lika. Minimal ledning för Kista i starten här, 2-1. Hårt i stolpen. Via nät och ut alltså. Alldeles för tight serve kan man säga. En bra släpp där av Kusuma som ser tidigt att den går ut. Där gillar inte Emily
serven. Gnäller på att hon tyckte den var hög. Jag är ju inte riktigt med på den. Svårt att se härifrån också. Ja, det var nog mer att hon blev överspelad, tror jag. Än och gör väl kanske servdomaren lite extra uppmärksam nästa gång genom att... Lite psykologi i de där grejerna också. Mm. Försöka störa servaren så mycket som möjligt. Oj, ramträff som precis letar sig över. Blir perfekt. Ja, de är bra ibland de också. Svårlästa. Ja, verkligen. Det där trycket från Kisuma har vi sett ganska ofta i elitserien och det är förvånansvärt hur bra det funkar även på den här nivån. Det är ingen som verkar läsa den. Mycket poäng. Långt ut där av Emily. Och Kista behåller ett litet grepp. Och ställningen är 7-4. Jag försöker trycka till tidigt på nät där, men den är så tajt så att det inte lyckas. Han är inte riktigt där. Återigen ett lyft ut och då signalerar Jonathan att han vill byta boll, för han tyckte väl den var lite snabb. Och då tror jag att vi tycker att den är helt okej och gick nu och visade den för domaren, men nu bytte de ändå, verkade som. Ja, det är väl också lite den psykologiska krigföringen där. Och domaren godkände faktiskt bollen, så att, ja. Men nu bytte de ändå i alla fall. Ja, det kan bli mycket tjafs om bollar ibland. Jo, det är ofta lite olika om man gillar har en lite extra snabb eller man gillar lite trögare. Och där försöker vi återigen hoppa upp och trycka ner den där, men tajmar inte riktigt. Sen är det ju många som vill fortsätta med den boll de har vunnit flera poäng. Ja, precis. En poängsledning nu för Kista. 7-8. Där får inte Jonathan till det riktigt och Kusuma kan vara tidigt på nätet och avgöra. Där ställer Kusuma Jonathan på serven och Jonathan är inte nöjd med servdomaren där. Nej, det var svårt. Jag tyckte inte härifrån man kunde se att det var något fel på höjden på den. Men... Nej. Men de jag vet inte om det är höjden eller att de tyckte att de... Att de gör en dubbelrörelse i serven. Man gör halva rörelsen och sen stannar av och sen fortsätter. Det ska ju vara en... sammanhängande rörelse. Där går serven ut på längden. Serven över 11-8. Vi tar en provserv här. Få in känslan. Precis. Å andra sidan var väl den extremt hög, den provservice. Jag vet inte om den gav så mycket. Nej. Jag tror inte man skulle serva den höga serven i en normalt servläge. Jag ser på andra banan att Linus Konrad verkar skaka på huvudet. Det
Båda väl gått för Kista och Saktikusuma antar jag. Bana 4, 20 sekunder. Bana 4, 20 sekunder. Och får se om Tauno gav några goda råd här i pausvilan till Kista-paret. Testade innan match. Jo, jag och Per-Åke testade. Ja. Jonathan hade någon fråga där om bollarna var testade, men ville kanske testa igen, men det verkar som att de ska vara bra. Man testar ju inte alla bollarna naturligtvis, men precis, några i varje rör. Det är lite olika också på kvaliteten då, för vissa kan ju skilja mycket från rör till rör. Okay. Jag vet inte faktiskt hur man gör i elitserien om man testar några bollar i varje rör eller om man bara testar rätt rör. Eller det är nog när man några varje när man skulle jag tro. Provar in. Nej, jag vet inte. Innan match. Där får inte Jonathan till returen och Dvi är på nät där och sänker. Och första set där i här singel 2 ser vi att Sakti vann. Från Kista alltså. Så vi har en liten fördel Kista alltså i och med att Sakti har gått till ledning där i lika läget i matchen. Där reducerar Kista till 12 lika läge. Serven över 13. Nej, förlåt, 13-11 var det som hade 12-11 alltså. Två poängsledning alltså. Mm. Där är Kusuma snabbt på nät där. Verkligen. Och ber om ursäkt för evil intentions. Serven över 12-14. En riktigt bra boll nu. Ja, jättehärlig där. Som Dvido missar och slår i nät. Hon vill för mycket där i smashen. Ja. Ja, Jonathan servar. Och missar. Serven över 15-13. Så Kista har alltså 15 poäng och Karlskrona 13. Sättet. En
smash i mitten som är lite missförstånd mellan Karlskrona paret där och vi har 16-13. Väntar nästan på den bollen där du är. Ja, via ovansidan på nät där studsar. Det blir svårlöst. Det är lite fint också. Men hon var verkligen där i god tid. Det är bra. En tillräckligt hård så studsar den nästan alltid över. Ja. Vinnande backhand där av Kusuma. Snyggt. Det ser ut som Kista drar ifrån lite. Här tre sättet. Poäng på raken här nu. Att det är 18-13 tror jag. Det är ganska stor ledning i mixed och dubbel med 5 poäng. Mm. 6 poäng nu. Det är ju ofta en ganska stor nackdel både mixed och dubbel när man servar. Så att det gör ju att det är ofta svårare att ta ikapp de här underlägena än i singel där också motståndaren kan falla igenom lite och bli trött. Oj. Den studsar åt fel håll för Kistas delar. Man såg Emily verka lite osäker på servarna här. Hon stod jättelänge och sen var det ingen bra serv ändå som det blev i slut. Och där har vi Kusumas patenterade. Ja, precis. En bra serv i och för sig, men det hjälpte inte. Ja. Han är riktigt bra på de där trycken ute i korridorerna på servern. Ut igen och första set går alltså till Kista i mixten som verkar vara ett helt annat par den här gången när ni mötet på bortaplan i Karlskrona. Det känns inte mycket missar och det. Det känns som de ligger ett snäpp högre i nivå helt enkelt. Så att det är väl Emily som måste höja upp säkerheten där i servretur. För att Karlskrona ska kunna ha någon chans i den här matchen. Annars så ser det ju väldigt bra ut för Kistas del. Precis. Och på här singeln ser det ut som sagt, det har läget under kontroll. Jag vet inte de exakta siffrorna, men han servar nu och det ser ut som är ganska kontrollerat för Kistas delar. Lång coachning här av Karlskrona. Ja. Kanske kommer med en helt ny taktik här. Någonting uppenbart med bollarna som Jonathan är. Ja, de är inte riktigt nöjda där och vill testa den igen. Domaren säger här att bollarna redan är testade och att vi ska spela med dem. Men vi får se här vad diskussionen leder till.
antar att han tycker att de är för snabba. Ja, väl, de har ju lyft ut några. Ja. Och om man såg på provslaget där så... Fast det var väl inom gränsen. Ja, jag såg för vad som är okej, va? Sandis såg ju bra ut, men jag såg inte riktigt vad Jonathans landade. Nej. Faktiskt. Men... Sen är det ju alltid det här med att prova bollar. Det går ju att ta i till baslinjen om han vill det. Exakt, den som vill ha en långsam boll kan ta i från tårna. Det är väl därför man testar dem innan. Det är suveränt, men jag tror nog att det här med snabbare bollar, det gynnar nog indoneserna som är lite snabbare, båda två känns det som, i tempot. Mm. Vill ha lite mer snabba, hårda bollar medan både Nord och... Jag tror också man är lite vanare ofta i de tävlingarna nere i Asien. Ja. Att det är lite varmare och hallarna gör att man ofta spelar med lite snabbare bollar än vad vi gör i Norden. Oj. Oj, oj. Det var tufft. Starkare, snabba reaktioner där av Dui. Plocka den när Emily stod framme i nät och tryckte. Och det är klart naturligtvis. Är bollarna på gränsen till snabba så är det ju alltid en fördel att ha initiativet också. Den som kommer på attack. Precis. Avgör ju naturligtvis lättare då. Tröga bollar kan man ju köra med def och klara sig undan med det. Serven över på 3. Oj, man hinner Emily inte riktigt med i sidledsrörelsen. Nej. Där. Trots att lyftet kanske var, eller den diagonala stoppet där var lite högt. Men, hon var på väg så där, men nära, det saknades lite ändå. Inte tillräckligt. Nu är det Karlskrona på ett ganska störda ser ut. Som lyckas inte med så mycket nu. Nej, en liten svacka. Och där läser Sakti väldigt väl och kommer fram och avgör. Så det känns som Emily och Nord inte alls hittar rätt lite just nu. Lite frustrerat sådär. Ja. Bra stopp där och... Emily vill för mycket, kan man säga. Hon hinner inte men försöker ändå slå de här avgörande slagen. Svårt att slå dem när bollen har passerat nätkanten. Kommer in lite Emelies domdubbelspelare, tror jag. Lärna sig att ta det lugnt och inte trycka på hela tiden också. Sådär, och fick hon ett misstag i det. Diagonala clear. Ja, precis. Där lönar sig attacken där från Emily. Där lyckas hon med det som hon har misslyckas med ett antal bollar här, att komma på bollen och få överläget. Men det är små marginaler där. Mm. Den sitter på linjen, va? Felbedömt av Dui. Så 2-poängsledning nu för Kista. Karlskrona servar 5-7.
där så nära att hon hinner på den. Det är det. Återigen att osäkerhet i serven där av Emelie. Och gör en provserv igen här. Där såg ju riktigt bra ut. Ja. Den serven. Sedan tight. Eller bara alltså. Göra den när man ska också. Ja. Och där hinner Jonathan inte riktigt fram på den och det blir lätt för Dvi att smyga fram och dra ner den i golvet. Där vinner Dvi en sittande block där. Såg nästan ut som hon väntade in den där, att hon satt kvar och försökte inte riktigt komma upp nästan. Bra att vara med racket där i alla fall, fast man har hamnat på ändan. Verkligen. Den vinner Emelie Tjejernas duell. Och 7-10 står det nu. Så 3 poäng upp och 1 poäng till ledning i pausen då. Det var Emelie lite snäll tycker jag i trycket där. Men verkligen, den hade hon ju verkligen haft tid att löste sig ändå. Lite kinkighet här nu med bollarna, men nu byter de i alla fall. De byter varje gång. Hoppas att man ska få den där perfekta någon gång. Som man inte kan förlora med. Bra servitur där. Det är pausvila och ledning med 3 poäng för Kista. 1-0 i mixen då och 11-8 i andra set. Och Tauno kör sin indonesiska coachning. Precis, med mycket kroppsspråk. Herrsingen är då klar och det Kista har naturligtvis vunnit den då eftersom sagt det var en första set och det inte blev en tresättare, men några siffror har vi för närvarande inte. Vi ska se om vi får in det. Står i alla fall 2-1 då i matchen till Kista och det ser ju bra ut för Kistas del här i mixten också. Ja. Det idealläget för Kista, det är väl att gå fram till 3-1 ledning här. Verkligen. Ja, det ska mycket till nu här i mixten för att det skulle bli någon Karlskrona-vinst. Det är ju för sig 3 poäng är ju inte så mycket i det här sättet. 2 poäng. Ännu mindre. Nej, det är klart. Så att, allt kan hända. Det bara känns, tycker jag, som att Kista har haft lite mer stabilt. Det känns som, precis, som Kista hittills är det bättre mixparet. En perfekt lyft som Jonathan inte hinner med i sidled på. Sitter i dubbelrutan längst bak. Missar Kusuma och vi är tillbaks i trepoängsledning. Förlåt, 2-poängsledning naturligtvis. 12-10 till Kista. Jag träffar Kusuma axeln på fel sida och Emelie som inte har mycket att göra där. Det svåraste läget att plocka där. Thank you.
När avgör Dwi med en hård smash. Känns som Karlskrona kom väldigt fel där i uppställningen. Det blev lite dubbel och sen kom de på defensiven och fick... Kändes som båda var lite osäkra där sida, på sida. Ja, placeringen. Precis. Ja, precis. Uff. Fantastiskt plock där av Dwi. Han tog nog Emil utsegen lite i förskott där och blev lite för sen på nästa boll. Kista frustrerar nog Karlskrona här ganska rejält med de bollarna. Men sen kan man väl säga det i mixten nu, moderna, börjar ju gå mer och mer mot dubbel. Det är inte alls inte självklart alltid att tjejen bara är fram. Nej. Det brukar variera väldigt mycket, framförallt om man tittar på den absoluta toppnivån så är det ofta att killen, att man växlar och killen går fram och tar nät i vissa situationer. Så att det närmar sig mer och mer vanlig dubbel i taktiken också. Precis. Sen har ju killen i, ja, jag vågar nog säga i alla fall, en hårdare smash. Det är ju så, men tittar vi till exempel på den tjejen som smashar hårdast i världen, indiskan Ponnappa. Hon smashar ju hårdare än vad Peter Gade gör. Ja. Så att, sen är det ju lite skillnad på vinkel i och för sig när man gör en hoppsmash och sådär. Men de bästa dubbelspelarna idag smashar ju riktigt, riktigt hårt om man ser hastighet på de radarmätningar som görs. Och så. Och 11-16 är ställningen nu. Och det är 5-poängsledning då för Kista och det är väl nu eller aldrig för Karlskrona. Och där kommer den där indonesiska patenterade igen. Oj, oj. Vilken diagonal han hittar där, träffa linjen. Var ingen som förväntade sig den där och överraskade helt och hållet. Ja, det ser tungt ut nu för Karlskrona. Ja. Och den gick precis ut. Kommer den igen? Ja, lite hög trycket. Serv där också tycker jag. Jag förstår inte riktigt att han, Jonathan, går fram väldigt mycket mot Emily efter. Ja, precis, efter serven där. Det är lite konstigt istället för att backa tillbaks där och låta henne ta nät. Och 13-19 är ställningen. Ja, 19-13 är ju... Det ska ju normalt sett vara avgjort det här. Och det är sju matchbollar då för Kista. Det blev en gruvlig hämnd efter matchen när de var skadade på bortaplan förra gången. Och en lite felträff, eller om det var fintträff, den avgör. Jag vet inte riktigt. Men den var effektiv i alla fall. Den var vinnande i alla fall och vann matchen med hela 21-13 då i andra set. Och det är 3-1 i matchen här nu. Det är Kista, ja precis. Så Kista behöver bara plocka en pinne alltså för att vinna hemma då. Mm. Och man ska snart börja här singel 2 då på
den icke-tv-banan, medan på vår tv-bana här så... Här är dubbel, tänker du på, va? Ja, förlåt. Här är dubbel... Lär du bra. Just det. Det är alltså här dubbel två med Eto Heino och Robin Sengnuddin mot Dennis von Dahn och Linus Konrad som ska spela på den icke-tv-banan då. Men det kanske blir lite paus innan den startar eftersom Linus Konrad precis spelade singeln där då. Och vi ska följa damdubbel. Damdubbel blir då Kista. Du kanske blir lite paus här också eftersom vi precis spelade mixten här då. Och lika så Emily ju. Precis. Det blir nog en liten paus. Uppställningen är då Emily Lennartsson och Jenny Van för Karlskrona som ska möta Dria Gustiavati och Cecilia Bjuner i damdubben. Och det var ju den här matchen, det blev VO förra gången, så att här vet vi ju egentligen inte riktigt hur historien ser ut. Precis, det känns ju som det kan bli en väldigt jämn match, det med. Man kan väl gissa att Kista har lite fördel av att de har väl två som är, man får väl ändå säga att de är damdubbelspecialister, bägge två. Medan Karlskrona då har Emily som naturligtvis är en av Sveriges bästa dubbelspelerskor. Men Jenny Van är väl mera singelspelare i botten där. Så att, ska man se på det borde väl då Kista vara lite favoriter kanske i matchen. Ja. Kan gissa att taktiken blir att kanske spela väldigt mycket på Jenny då i dubbeln. Flacka tror jag tryck. Det kan bli nästan lite likadant. Att Kista vill ha lite snabbare bollar. Hårdare spel. Sådär. Ja. Och de vill hellre ha lite längre dueller. Och, ja, alltså Emily är ju väldigt duktig på de här snabba bollarna också. Men jag kan tänka mig att det kan bli lite mer dropp och sakta ner spelet lite grann sådär, då från Karlskronas sida. Men vi får se. Så vi gör en liten paus här och återkommer om några minuter då när domdubben drar igång. Hej Sakti! Hallå!